Jag lyckas med allt. Jag lyckas med allt. Jag lyckas med allt. Jag förstår inte vad du säger. Jag förstår inte vad du säger. Jag förstår inte vad du säger. Lämna mig i fred. Lämna mig i fred. Lämna mig i fred. Jag saknar dig. Jag saknar dig. Jag saknar dig. Är allt okej? Är allt okej? Är allt okej? Är du med på det? Är du med på det? Är du med på det? Jag håller med dig. Jag håller med dig. Jag håller med dig. Håll dig bort. Håll dig bort. Håll dig bort. Faktum är att jag har dåligt. Faktum är att jag har dåligt. Faktum är att jag har dåligt. Om jag ska vara ärlig. Om jag ska vara ärlig. Om jag ska vara ärlig. Kan jag passera? Kan jag passera? Kan jag passera? Pojken som gick förbi är min brorsa. Pojken som gick förbi är min brorsa. Pojken som gick förbi är min brorsa. Tänk på det. Tänk på det. Tänk på det. Bra jobbat. Bra jobbat. Bra jobbat. Var försiktig. Var försiktig. Var försiktig. Vet du vad? Vet du vad? Vet du vad? Inga problem. Inga problem. Inga problem. Bra gjort. Bra gjort. Bra gjort. Säg inte ett ord till någon. Säg inte ett ord till någon. Säg inte ett ord till någon.
Vad är det frågan om? Vad är det frågan om? Vad är det frågan om? Skäll inte på mig. Skäll inte på mig. Skäll inte på mig. Vem ska jag fråga? Vem ska jag fråga? Vem ska jag fråga? Jag har varit sjuk länge. Jag har varit sjuk länge. Jag har varit sjuk länge. Det suger i magen på mig. Det suger i magen på mig. Det suger i magen på mig. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Jag önskar dig och din familj en riktigt god jul och ett gott nytt år. Jag önskar dig och din familj en riktigt god jul och ett gott nytt år. Jag önskar dig och din familj en riktigt god jul och ett gott nytt år. Är kaffet färdigt? Är kaffet färdigt? Är kaffet färdigt? Alfra försöker visa vad han kan. Alfra försöker visa vad han kan. Alfra försöker visa vad han kan. Räkna med plus och minus. Räkna med plus och minus. Räkna med plus och minus. Lägg dig inte i vad jag gör. Lägg dig inte i vad jag gör. Lägg dig inte i vad jag gör. Det var ett ärligt svar. Det var ett ärligt svar. Det var ett ärligt svar. Familjen kommer först. Familjen kommer först. Familjen kommer först. Jag har varit med om mycket. Jag har varit med om mycket. Jag har varit med om mycket. Skojar du med mig? Skojar du med mig?
Skojar du med mig? Det ser riktigt bra ut. Det ser riktigt bra ut. Det ser riktigt bra ut. Som du vill. Som du vill. Som du vill. Jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte. Håll ditt ord. Håll ditt ord. Håll ditt ord. Ordet är fritt. Ordet är fritt. Ordet är fritt. Håll tyst. Håll tyst. Håll tyst. En kram är en bra medicin. En kram är en bra medicin. En kram är en bra medicin. Du får skylla dig själv. Du får skylla dig själv. Du får skylla dig själv. Ärligt talat så gillar jag inte mobil. Ärligt talat så gillar jag inte mobil. Ärligt talat så gillar jag inte mobil. En bra man reder sig själv. En bra man reder sig själv. En bra man reder sig själv. I Iran lärde jag mig svenska språket. I Iran lärde jag mig svenska språket. I Iran lärde jag mig svenska språket. Ingenting är omöjligt. Ingenting är omöjligt. Ingenting är omöjligt. Håll ett öga på barnen. Håll ett öga på barnen. Håll ett öga på barnen. Jag vet verkligen inte vad jag vill i livet. Jag vet verkligen inte vad jag vill i livet. Jag vet verkligen inte vad jag vill i livet. Jag vet vad jag vill men gör ingenting åt det. Jag vet vad jag vill men gör ingenting åt det. Jag vet vad jag vill men gör ingenting åt det.
Vårda ditt språk. Vårda ditt språk. Vårda ditt språk. Jag ber om ursäkt om jag inte kunde säga sanningen. Jag ber om ursäkt om jag inte kunde säga sanningen. Jag ber om ursäkt om jag inte kunde säga sanningen. Jag har bara galet mycket på jobbet. Jag har bara galet mycket på jobbet. Jag har bara galet mycket på jobbet. Du är alltid välkommen. Du är alltid välkommen. Du är alltid välkommen. Du är så snäll mot mig. Du är så snäll mot mig. Du är så snäll mot mig. Akta dig. Akta dig. Akta dig. Allt är normalt. Allt är normalt. Allt är normalt. Är allt okej? Okay? Är allt okej? Okay? Är allt okej? Okay? Är du klar? Är du klar? Är du klar? Är du redo? Är du redo? Är du redo? Är du så jävla dum? Är du så jävla dum? Är du så jävla dum? Är du säker? Är du säker? Är du säker? Bara bra, tack. Bara bra, tack. Bara bra, tack. Bo långt bort. Bo långt bort. Bo långt bort. Bra gjort. Bra gjort. Bra gjort. Bra jobbat. Bra jobbat. Bra jobbat. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Det är en katastrof. Det är en katastrof. Det är en katastrof. Det är inte så viktigt. Det är inte så viktigt. Det är inte så viktigt. Det är intressant. Det är intressant. Det är intressant.
Det är skitbra. Det är skitbra. Det är skitbra. Det är snällt av dig. Det är snällt av dig. Det är snällt av dig. Det är underbart. Det är underbart. Det är underbart. Det går bra. Det går bra. Det går bra. Det gör inget. Det gör inget. Det gör inget. Det ser jag fram emot. Det ser jag fram emot. Det ser jag fram emot. Det ser riktigt bra ut. Det ser riktigt bra ut. Det ser riktigt bra ut. Det ser så ut. Det ser så ut. Det ser så ut. Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Det var inget. Det var inget. Det var inget. Det var länge sen. Det var länge sen. Det var länge sen. Det var lite så. Det var lite så. Det var lite så. Det verkar så. Det verkar så. Det verkar så. Detta är mitt telefonnummer. Detta är mitt telefonnummer. Detta är mitt telefonnummer. Dra åt skogen. Dra åt skogen. Dra åt skogen. Du är så snäll mot mig. Du är så snäll mot mig. Du är så snäll mot mig. Får jag passera? Får jag passera? Får jag passera? Du har rätt. Du har rätt. Du har rätt. Du känner mig väl. Du känner mig väl. Du känner mig väl. Du skojar med mig, eller? Du skojar med mig, eller? Du skojar med mig, eller? Ett ögonblick. Ett ögonblick.
Ett ögonblick. Får jag gå ut? Får. Ja. Gå. Ut. Får jag gå ut? Försvinn. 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 Fy fan. Fy. Fan. Fy fan. Fy sjutton. Fy. Sjutton. Fy sjutton. Fy tusan. Fy. Tusan. Fy tusan. Ganska bra. Ganska. Bra. Ganska bra. Glöm inte. Glöm. Inte. Glöm inte. God dag. God. Dag. God dag. God natt. God. Natt. God natt. Ha det bra. Ha. Det. Bra. Ha det bra. Håll dig bort. Håll. Dig. Bort. Håll dig bort. Håll käften. Håll. Käften. Håll käften. Håll klaffen. Håll. Klaffen. Håll klaffen. Håll mun. Håll. Mun. Håll mun. Håll truten. Håll. Truten. Håll truten. Ha en bra dag. Ha. En. Bra. Dag. Ha en bra dag. Hejsan. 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 Hur är det med dig? Hur är det med dig? Hur är det med dig? Hur är läget? Hur är läget? Hur är läget? Hur mår du? Hur mår du? Hur mår du? Hur står det till? Hur står det till? Hur står det till? Inga problem. Inga problem. Inga problem. Ingen aning. Ingen aning. Ingen aning. Ingen behöver skynda. Ingen behöver skynda. Ingen behöver skynda. Ingen fara. Ingen fara. Ingen fara. Ingen orsak. Ingen orsak. Ingen orsak.
Inte alls. Inte. Alls. Inte alls. Inte dålig, tack. Inte. Dålig. Tack. Inte dålig, tack. Inte så bra faktiskt. Inte. Så. Bra. Faktiskt. Inte så bra faktiskt. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag är bombsäker. Jag är bombsäker. Jag är bombsäker. Jag är för sent. Jag är för sent. Jag är för sent. Jag kan inte tacka dig nog. Jag kan inte tacka dig nog. Jag kan inte tacka dig nog. Jag är galen i dig. Jag är galen i dig. Jag är galen i dig. Jag är ledig idag. Jag är ledig idag. Jag är ledig idag. Jag är ledsen. Jag är ledsen. Jag är ledsen. Jag är säker på min sak. Jag är säker på min sak. Jag är säker på min sak. Jag är säker. Jag är säker. Jag är säker. Jag är skyldig dig. Jag är skyldig dig. Jag är skyldig dig. Jag blir kär i dig. Jag blir kär i dig. Jag blir kär i dig. Jag borde gå. Jag borde gå. Jag borde gå. Jag borde sova. Jag borde sova. Jag borde sova. Jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte. Jag förstår inte vad du säger. Jag förstår inte vad du säger. Jag förstår inte vad du säger. Jag håller inte med dig. Jag håller inte med dig. Jag håller inte med dig. Jag håller med dig. Jag håller med dig. Jag håller med dig. Jag blivit van med det. Jag blivit
van med det. Jag har blivit van med det. Jag har inte självförtroende. Jag har inte självförtroende. Jag har inte självförtroende. Jag hatar dig. Jag hatar dig. Jag hatar dig. Jag känner mig glad. Jag känner mig glad. Jag känner mig glad. Jag känner mig hungrig. Jag känner mig hungrig. Jag känner mig hungrig. Jag mår bra. Jag mår bra. Jag mår bra. Jag mår inte bra. Jag mår inte bra. Jag mår inte bra. Jag mår inte så bra. Jag mår inte så bra. Jag mår inte så bra. Jag saknar dig. Jag saknar dig. Jag saknar dig. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte. Klandra inte mig. Klandra inte mig. Klandra inte mig. Lägg av. Lägg av. Lägg av. Lämna mig i fred. Lämna mig i fred. Lämna mig i fred. Låt mig få se. Låt mig få se. Låt mig få se. Låt mig vara. Låt mig vara. Låt mig vara. Låt oss träffas igen. Låt oss träffas igen. Låt oss träffas igen. Lycka till. Lycka till. Lycka till. Nu går vi. Nu går vi. Nu går vi. Nu kör vi. Nu kör vi. Nu kör vi. Jag känner mig glad att du är här. Jag känner mig glad att du är här. Jag känner mig glad att du är här. Och du då? Och du då? Och du då? Oroa dig inte. Oroa dig inte. Oroa dig inte.
Osvuret är bäst. Osvuret är bäst. Osvuret är bäst. Rätt så bra. Rätt. Så. Bra. Rätt så bra. Sakta ner. Sakta. Ner. Sakta ner. Satan. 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 Satans oväder. Satans oväder. Satans oväder. Själv då? Själv. Då? Själv då? Sköt om dig. Sköt om dig. Sköt om dig. Slösa inte din tid. Slösa inte din tid. Slösa inte din tid. Sluta med det där. Sluta med det där. Sluta med det där. Sluta prata. Sluta prata. Sluta prata. Snälla lugna ner dig. Snälla lugna ner dig. Snälla lugna ner dig. Som du vill. Som du vill. Som du vill. Som tack får du en puss. Som tack får du en puss. Som tack får du en puss. Spott och spe. Spott och spe. Spott och spe. Stick härifrån. Stick härifrån. Stick härifrån. Stick din jävel. Stick din jävel. Stick din jävel. Stör mig inte. Stör mig inte. Stör mig inte. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Ta hand om dig. Ta hand om dig. Ta hand om dig. Tack för din hjälp. Tack för din hjälp. Tack för din hjälp. Tack och lov. Tack och lov. Tack och lov. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Tänk på det. Tänk på
Det. Tänk på det. Tjenare. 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 Tjena. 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 Trevligt att träffas. Trevligt. Att. Träffas. Trevligt att träffas. Tyvärr har jag inget annat val. Tyvärr. Har. Ja. Inget. Annat. Val. Tyvärr har jag inget annat val. Ursäkta mig. Ursäkta. Mig. Ursäkta mig. Vad är det för fel? Vad? Är. Det. För. Fel. Vad är det för fel? Vad behöver jag göra? Vad? Behöver. Ja. Göra. Vad behöver jag göra? Hetsa mig inte. Hetsa. Mig. Inte. Hetsa mig inte. Ta det lugnt. Ta. Det. Lugnt. Ta det lugnt. Hetsa inte upp dig. Hetsa. Inte. Upp. Dig. Hetsa inte upp dig. Ta det piano. Ta. Det. Piano. Ta det piano. Lugna dig. Lugna. Dig. Lugna dig. Det tror jag med. Det. Tror. Ja. Med. Det tror jag med. Jag med vill ha glass. Ja. Med. Vill ha. Glass. Jag med vill ha glass. Hänger du med på bio? Hänger. Du. Med. På. Bio. Hänger du med på bio? Hänger du med i undervisningen? Hänger. Du. Med. I. Undervisningen. Hänger du med i undervisningen? Jag gick med på förslaget. Jag. Gick. Med. På. Förslaget. Jag gick med på förslaget. Är du medveten om att du tar en risk? Är du medveten om att du tar en risk? Är du medveten om att du tar en risk? Medvetna kvinnor. Medvetna. Kvinnor. Medvetna kvinnor. Kämpa på. Kämpa. På. Kämpa på.
Jag ger aldrig upp. Jag ger aldrig upp. Jag ger aldrig upp. Tack snälla. Tack snälla. Tack snälla. Hoppas att det löser sig. Hoppas att det löser sig. Hoppas att det löser sig. Fortsätt kämpa. Fortsätt kämpa. Fortsätt kämpa. Det var tråkigt att höra. Det var tråkigt att höra. Det var tråkigt att höra. Vad tråkigt att höra. Vad tråkigt att höra. Vad tråkigt att höra. Livet kostar mycket. Livet kostar mycket. Livet kostar mycket. Det är inte konstigt att lärarna går på knäna nu för tiden. Det är inte konstigt att människorna går på knäna nu för tiden. Det är inte konstigt att människorna går på knäna nu för tiden. Det går inte. Det går inte. Det går inte. Jag orkar inte med att jobba övertid. Jag orkar inte med att jobba övertid. Jag orkar inte med att jobba övertid. Trevlig helg alla. Trevlig helg alla. Trevlig helg alla. Det är upp till dig själv. Det är upp till dig själv. Det är upp till dig själv. Är vi framme? Är vi framme? Är vi framme? Jag skrattar med dig, inte åt dig. Jag skrattar med dig, inte åt dig. Jag skrattar med dig, inte åt dig. Tack för att du kollade på videon och hoppas att du lärde dig någonting. Tack för att du kollade på videon och hoppas att du lärde dig någonting. Tack för att du kollade på videon och hoppas att du lärde dig någonting.